Hej och välkomna hit. Jag skulle vilja först visa bilder från vår nyhetssändning den 29 september 2013. Så här lät det. Två personer omkom i natt i en brand i ett fritidshus på Dalarö söder om Stockholm. Och uppgifter gör gällande att det var barn. Polisen misstänker mord eller grov mordbrand. Branden startade vid 3-tiden på morgonen och enligt vittnen så spred sig branden snabbt. En källa till Aftonbladet säger att huset var igenbommat utifrån och att ett av de tre barnen i huset tog sig ut för att skaffa hjälp. Ingen misstänkt har gripits. Så lät det, och bakom detta finns ju naturligtvis en oerhörd tragedi. Det visade sig senare att det var barnens pappa som hade satt eld på fritidshuset på Dalarö, och den 7-åriga dottern var den enda som hade lyckats ta sig ut därifrån. Jag har bjudit in barnens mamma som sitter här hos mig. Välkommen hit, Lotta. Tack så mycket. Det här var bilder som vi såg. Mm. Men vad hände i ditt liv? För du fick ett besked på morgonen sen. Ja, jag vaknade 6:15 av att det ringde väldigt intensivt på dörren. Jag trodde att någon hade varit ute och festat och gått fel. Men jag klev upp och öppnade, måttligt irriterad. Och där stod det två poliser som bad att få komma in. Och där den manliga polisen då berättade för mig att det hade brunnit på Dalarö, på den adressen då. Och jag förstod inte riktigt, för jag visste inte vilken adress han bodde på eller någonting. Jag hade aldrig varit där. Men då sa han att de hade hittat två kroppar som de befarade var Simon och Emil. Era söner? Ja, och sen minns inte jag så mycket mer. Sen efteråt har du fått berättat för dig att du åkte till sjukhuset ganska direkt. Ja, för Maja var på sjukhuset. Din dotter som var 7 år gammal. Ja. Och är det så att de här bilderna är borta sen, vad som hände egentligen den här tiden? Ja, det är väldigt, väldigt mycket minnesluckor. Mm. Det kan komma upp saker emellanåt. Så. När minns du igen att du verkligen förstår det ohyggliga som har hänt? Jag vet inte om jag har förstått det riktigt än idag faktiskt. Fast det har gått över 2 år. Men De här dagarna som följde, fick du hjälp då? Ja, jag fick väldigt mycket hjälp. Det fick jag. De ringde från kris- och traumaenheter. För det är svårt att ta in, det är det du säger. Alltså, man kan nästan inte förstå vad det är som har hänt. Nej. Men din dotter fanns där och hon kunde då berätta för dig. Gjorde hon det på en gång eller hur var det? Ja, när jag kom in där i rummet på BUP-akuten där hon låg i famnen på en sköterska, så tittade hon upp på mig och sa: mamma, jag kunde inte rädda dem. Nej. Det är 2 år sedan drygt, och det är också så att upprinnelse till hela historien är ett äktenskap som du inte ville vara kvar i och som du bestämde dig för att skiljas från den här mannen. Om man backar ytterligare lite tillbaka, du träffade din före detta man på nätet. Och ni fann varandra direkt. Ja, vi fattade tycker väldigt fort för varandra och träffades. Och sen rullade det på väldigt, väldigt snabbt. Vi träffades i november, flyttade ihop i januari och förlovade oss i februari. Och det där var 2002, och 2006 kom Maja. Och 2008 kom Simon och 2009 kom Emil. Var det en bra tid när barnen var små? Ja, det, fram tills att Maja föddes så var det bra. Sen var det ju lite svajigt. När barnen kom? Ja. Kunde du märka någonting av det som, av det här draget som du hade svårt för, som gjorde att du ville skilja sen? Ja, att det var någonting som inte stod riktigt rätt till förstod jag nog. Men jag kunde inte förstå att det skulle gå så här illa naturligtvis. Men det var ändå så att du kände dig väldigt trängd i relationen. Vad var det som var jobbigt? Ja, allt ansvar låg på mig. Jag fick
i stort sett, eller jag fick väldigt, väldigt lite hjälp hemma och med tre små barn och även då två lite större barn som jag, mina bonusbarn. Så blev det väldigt mycket. Mm. Var det, för mig. Kände du att det fanns psykiska trakasserier och den typen av? Ja, det kom smygande. Mm. Det gjorde det. Och fysiskt också? Nej, ingenting sånt. Nej. Aldrig någonsin. När du säger det här smygande och psykiskt, är det då att du kände att du tappade självförtroendet eller självkänslan? Att han kom åt det? Ja, att det var liksom, jag var aldrig tillräckligt bra. Hur kunde det låta då? Ja, men han kunde komma hem en dag från jobbet och fråga, men vad har du gjort hela dagen? Det ser lika hemskt ut som i morse och disken är kvar. Men att vara mammaledig då och vara hemma med tre småbarn. Mm. Så det tar tid. Var det här en annan person än den du träffade? Oh ja. Mm. Som förändrades. När vi träffades var han helt fantastisk. Mm. Väldigt romantisk och hjälpsam och generös. För du måste ju ha funderat väldigt mycket på vad det är som har hänt. Varför blev det som det blev? Mm. Kommer du fram till någonting? Nej. Nej. Det går i alla fall så långt att du mår så dåligt i den här situationen att du tar, det är ett stort steg att bestämma sig för att skiljas. Mm. Och han blir väldigt upprörd över det. Mm. Och då fortsätter du ändå så se till att det blir en skilsmässa och ni delar på vårdnaden eller hur hade ni gjort då? Mm. Såg det bra ut i början? Nej, han höll sig borta i 7 veckor, träffade han inte barnen alls. Gjorde han inte. Men sen kom han och träffade dem i lekparken i en timme ungefär. Mm. Och sen var han nog borta några veckor till. Sen började han ha dem varannan helg. Men vad hade han för relation till dem? Ingen alls. När alltså han träffade dem? Jo, när det väl kom igång och funkade igen och han hade dem varannan helg så hade de ju väldigt roligt. Mm, för du sa till mig när vi pratade till det, lekpappa när han var på det målet. Mm. Mm, fantastisk lekpappa. Mm. Mm. Du, sen händer det här som ju ingen verkar ha förstått hur det kunde gå så långt. Mm. Och man undrar ju, det gör ju alla naturligtvis, och jag har själv 3 barn. Hur går man vidare? Hur tar man sig vidare ur det här? Den enorma sorgen. Ja, det är inte lätt. Det är det inte. Men jag blev rekommenderad av en kompis att kontakta VSFB, vi som förlorat barn. Mm. Så jag gick med i deras Facebookgrupp och fick kontakt med andra som hade förlorat barn. Mm. Och det var jättebra för mig. Mm. Och där har jag fått, som var bra? Ja, men jag har fått träffa andra. Man förstår att jag är inte ensam om det här. Vi är flera. Mm. Och det hjälper dig att veta att du inte är ensam. Och speciellt, jag har en fantastisk vän, min älskade Teppi från Trelleborg. Hon ringde till mig ofta och gav mig små läxor. Och hon kunde fråga bara en sån enkel sak som, har du duschat idag? Nej, det har jag nog inte. Men gå och gör det så ringer jag dig om en halvtimme. Mm. Du behövde hjälp att göra de där små, små stegen bara för att ta dig upp ur sängen och upp. Ja. Ut i livet helt vardagligt. Mm. Har du ätit? Har du? Ja. Du, för vad jag förstod är ju att det är de här små stegen som gör att man till slut tar sig framåt. Mm. Helst vill man väl bara inte finnas, kan jag tänka mig. Nej. För att det är så jobbigt. Mm. Men du har en dotter, Maja, som idag är 9 år. Mm. Och du sa till mig, det är ju tack vare henne som du sitter här idag. För du är tvungen, och du var tvungen även då att vara mamma hela tiden. Ja, absolut. Du, i den här sorgen så har du också, har jag förstått, att vissa människor förstår, precis som din nära vän, att man kan göra rätt praktiska små saker som har hjälpt dig mycket. Mm. Och andra vet inte hur de ska bete sig alls och bara håller sig undan. Ja. Hur har du tänkt på det? Från början kunde man ju, eller kunde jag ju vara väldigt ledsen och besviken och kunde känna mig lite arg. Men nu så, nej, jag känner att det, jag vet inte själv hur jag skulle ha reagerat om det hade hänt en av mina vänner. Mm.
Så jag tror att det är jättesvårt att veta hur man ska hantera. Vad är bra för dig? För mig är det ju jättebra att man faktiskt fortsätter att höra av sig. Och man behöver inte säga eller göra någonting. Man kan bara komma och ringa på dörren och komma och sitta bredvid soffan och vara bara tyst. Och precis efter när det har hänt, som jag kan tänka mig det svåraste, att man ska, hur man ska närma sig dig. Då sa du till mig förut att det, då kan man bara säga, jag har hört vad som har hänt, jag vet inte vad jag ska säga. Mm. Så öppnar man upp för en kontakt. Ja, precis. Det är så enkelt. Ja. Så enkelt och så är det. Svårt för många människor att göra. Du har med dig ett fantastiskt foto här på dina små pojkar, Emil och Simon. Mm. Och det är ju så att du vill prata om dem. Mm. Det kanske inte heller människor förstår. Nej, det är nog många som undviker det ämnet för att de är rädda att man ska bli ledsen kanske. Men hur pratar du och Maja om hennes bröder och dina pojkar? Det är mycket, mycket positivt, roliga minnen. Och, vad kan ni säga? Så. Ja, man kan höra en sång eller känna en doft eller någonting. Och så kan Maja säga, men mamma, kommer ihåg när vi gjorde det här? Och vad roligt det var. Och, så att det, vi pratar väldigt mycket om dem. De är ständigt närvarande. Och du har skrivit. Eller hon kanske har skrivit ett brev. Var det Maja som gjorde det? Nej. Jag tänkte att du skrev till dina söner. Ja, just det. Det var när jag gick den här sorg, en kurs i sorgbearbetning. Mm. Och då var det ett sånt steg när man skulle skriva ett brev då. Och det var också bra. Det var fantastiskt. Mm. Det var väldigt läkande. Mm. Det är också så att du har sagt att du gråter inte. Det är precis som det har bara frusit fast. Mm. Vad har sorgen tagit vägen? Var sitter den istället? Den har satt sig i kroppen istället. Jag har väldigt mycket värk i rygg, axlar och nacke och huvudvärk. Mm. Får du hjälp? Har du fått glömsk. Bra hjälp? Glömsk är det. Fruktansvärt glömsk. Mm. Har du fått bra hjälp? Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Vad är det som har varit bra, din professionell hjälp? Vad har du fått för hjälp? Du berättade om de här mötena som har gjort mycket för dig. Att träffa andra. Mm. Ja, precis. Jag har ju gått med i RAV. Och som betyder? Det är Riksorganisationen för anhöriga till våldsdödade. Och där har jag ju verkligen träffat andra som verkligen förstår. För att de har ju också blivit av med sina anhöriga eller barn på ett väldigt våldsamt sätt. Ja, precis. Vi har våldsbrott då. Du, Maja då, din dotter, som från början har tagit på sig skulden för att hon inte kunde rädda sina bröder. Hur kan man hjälpa henne? Hur har du gjort? Vi har haft kontakt med BUP och så, men just nu så vill hon inte. Nej. Utan hon tycker bara att det blir jobbigt. Så att hon pratar med mig och jag kan höra att hon pratar med sina kompisar och att hon leker sig genom det på något sätt. Mm. Och den här skulden, känner du att den kan hon prata om? Hon pratar väldigt sällan om det. Jag tror att hon kände det precis just i anslutning till att det hände. Mm. Men det kanske kommer upp senare, det vet jag inte. Men det är ju så att väldigt ofta när det händer sådana här våldsamma händelser så följer media en rättegång. Gärningsmannen får, det är mycket fokus på gärningspersonen och gärningsmannen. Mm. Och du sa att du känner att det är väldigt lite fokus på de som blir kvar, brottsoffren. Och det delar du med många andra vad jag förstår som du träffar. Ja. Berätta, hur var det för dig då? Kände du att fokus flyttades helt från dig och Maja? Ja, alltså det var ju så hemskt det som hände. Ett av Sveriges värsta någonsin. Så det är klart att han blev ju väldigt spännande, kanske är fel ord, men de var ju väldigt intresserade av att försöka ta reda på vad det här motivet för bakom, ja, och vem precis. Man var. Och, ja. Och då hamnade ni, som många brottsoffer säger, i skuggan helt enkelt. Mm. Å andra sidan ville jag inte ut i media då heller. Men blir det också en konsekvens av det här att man får mindre
till exempel skadestånd, att det är väldigt mycket av det som följer spåren på att man glöms bort nästan som brottsoffer. Mm. Ja. Du fick skadestånd, det vet jag. Ja. Men du har träffat andra som inte ens har fått det. Mm. Fast det har gått 10 år. Mm. Och när man befinner sig mitt i den där sorgen, det är ju en väldigt krånglig procedur. Det här med att få igenom sina skadestånd. Mm. Det är papper som ska skickas hit och dit och olika instanser. Och nu fick jag hjälp. Men det är inte alla som har fått det. Och när man befinner sig i den där sorgen så klarar man inte det rent praktiskt. Hur ser du framåt på framtiden? Maja, vad jag förstår, hon lever mycket i nuet. Och nu har hon bestämt sig för att det är det som gäller för henne. Hur tänker du? Det är inte lika nattsvart längre, men det är olika dagar. Mm. Det är det. Men jag har gett mig 17 på att jag ska klara det här. Och om jag genom mina erfarenheter kan hjälpa någon annan så... För jag tänkte fråga varför du sa att du vill inte gå ut i media. Det kan man ju full förståelse för när det händer. Men nu sitter du här. Mm. Vad är det du tänker? Varför gör du det? Jag vill visa att det finns, man har oanade krafter och det finns hopp mitt i allt elände. Och det går. Trodde du det från början? Nej. Det trodde jag verkligen inte. Nej. Vad har varit det viktigaste som jag har gjort att du har fått det här hoppet? Det är nog det här att jag har fått kontakt med andra. Det är det som ändå har varit mest läkande. Mm. Och de har hunnit längre än du. Mm. Sorg pratar man ju mycket om att den växlar ju väldigt mycket och har olika ansikten. Mm. Är det så för dig också att det är helt beroende på vilken dag det är? Ja. Oh ja. Vissa dagar kan jag känna en fruktansvärd ilska och ett enormt hat. Mm. Vad gör du då? Ja... Jag försöker bita ihop. Mm. Jag måste ju för Majas skull naturligtvis. Och andra dagar kan du vakna och känna att det är en ljusare dag? Ja. Du jobbar fortfarande inte? Nej. Nej, du är sjukskriven. Mm. Hur tänker du där? När är du redo för att ge dig ut även i den världen? Ja, det är en svår fråga. Snart, hoppas jag. För det är inte roligt att bara gå hemma. Mm. För det blir lätt att man sitter och grubblar och tänker och mycket. Mm. Så hade jag kunnat gjort någonting annorlunda. Ja. Mm. Relationer och så, det här är ju någonting som ofta, det är tillit det handlar om väldigt mycket. Mm. Våga lita på någon. Mm. Det är svårt. Det blir svårt. Ja, jättesvårt. Mm. Men det kanske är även där så att man får ta ett steg i taget. Mm. Du har i alla fall valt att flytta tillbaka till dina hemtrakter eller därifrån du kom. Mm. Var det också en läkande procedur att vara där du kände dig trygg en gång? Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Där kunde ni båda känna den här tryggheten? Ja. Mm. Vi var ju verkligen inte anonyma utan alla kände ju till allting redan innan vi kom. Ja. Så, men det var ändå en trygghet att komma hem. Mm. Du, när du nu har suttit och berättat så modigt om det här, vad hoppas du att de som tittar ska tänka? För det handlar ju dels om det här fasansfulla som du har varit med om, men det kan ju vara sorg i allmänhet där människor inte riktigt vet hur de ska göra. Mm. Som anhörig eller vän tänker vän du då? Eller? Eller anhörig för att hjälpa den som är utsatt, tänker jag. Mm. Sluta inte höra av er utan visa att ni... finns. Det kan räcka med att skicka ett sms bara. Jag tänker på dig. Mm. Eller kom och ring på dörren. Ha med en liten matlåda. Se till att personen kanske äter. Eller som min vän, ring och ge små uppgifter. Mm. Eller... Kolla att man har duschat och klätt på sig. Ja. Mm. Bara små enkla saker kan göra otroligt mycket. Lotta, tack för att du kom hit. Hälsa Maja så mycket och lycka till med ditt liv. Mm.